Hej och hallå hejsan, välkommen till en ny MacBang och jag ber väldigt mycket om ursäkt att den är sen. Men som sagt, jag har ganska mycket att göra liksom, jag är ensamstående mamma. Min chef har ändrat på mitt schema så att jag ska få lite som jag vill. Vad gör du? Och idag så har vi, ska vi göra en sushi MacBang. Sushi. Mot en tjej som ville att vi skulle göra det. Nu ska vi se, vad hette hon? Hon heter Isabella. Hon hade begärt att vi skulle göra en sushi MacBang. Sushi. Så jag tänkte att vi skulle göra det. Och så har jag med min lilleman här idag. Hej. Sen har jag mina två större bakom kameran. Christian och Andreas. Hello. Hello. Okej, bra. De vill inte vara med, men det spelar ingen roll. Men de kommer ändå få plocka mat här sen. Jag tar 40 gånger. Och här har jag bara sushi. Eller, nej. Bara avokado. Som jag ska ta. Två stycken med California roll. Och en blandad. Varför jag tar mycket avokado, det är för att han är fjantig och inte vill äta. Avokado älskar den. Ja, precis. Och sen har vi laxa som han tycker om. Och den här avokado och Andreas tycker om. Och så tog jag lite annat här för jag är inte så feg. Jag kan prova allt. Men det jag ville göra också, det är att Sofie Tillström ville att jag skulle hälsa till henne. Hej Sofie! Och att jag ska hälsa till antagligen en vän till henne som heter Nicole. Om jag nu säger rätt. Sen vill jag be om ursäkt till Gabriel Munvik. Jag vet inte riktigt. Förlåt att jag inte uttalar det rätt. Men du fyllde år den 22/4 om jag har förstått det rätt. Och jag vill gratulera dig på din födelsedag. För jag har inte hunnit med att göra så mycket MacBangs. Och sen är det en Rasmus Heinrichs, tror jag, om jag uttalar det rätt där också. Som vill att jag ska hälsa till Samuel som fyllde 14 år den 21/4, om jag kommer ihåg datumet rätt där också. Grattis på er, hoppas ni får den bästa, att ni haft den bästa dagen på era födelsedagar. Och att ni har en fortsatt trevlig dag och liv, och jag vet inte vad ni två håller på med. Men i alla fall, nu ska vi sushi mukbanga här. Och Christian, du vill ha? Avokado. Men du kommer inte bara, alltså du kommer inte, det finns fler som vill ha avokado, så du vet. Ge mig. Så ska jag hjälpa dig. En. Oj. Nej, det går inte. Jag har fortfarande de här domningarna i mina händer. Så förlåt att jag gräver med mina fingrar, men de är rena, jag lovar. Jag vill ha 20 stycken. Det får du inte. Nej. För det är fler som ska ha avokado. Alltså, du måste börja lära dig att äta annat än bara avokado också. Jag har testat inget. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Vi börjar med 10 i alla fall för oss. 9. 10. Varsågod. Och så vill du ha, gud, det fanns ju, alltså vi fick ju i princip ingen wasabi. Jo, där, men det var ju inte, där. Ja, men kolla, jag är kladdig och du doppar jackan i kladdet. Det var ju ganska onödigt tycker jag. Och du Andreas, vad vill du? Jag tar lax. Du vill ha lax. Och testa en sån där också. Vadå? En sån här. Vad? Ja, såna California roll. Ja. Jag tar med fingrarna, det gör jag. Nej, det var du. Jag tar med fingrarna, jag kan inte sätta dem. Vill du ha avokado också? Nej, det är väl inte. Men du vill ha avokado? Jag vill bara en sån där och testa. Men vill du bara ha så här lite? Nej. Ja. Oh, men herregud, okej. Okay. Du gör som du vill. Nu ska vi äta. Nu är jag lite hungrig här. Och så tar vi wasabi där. De hade besprutat, eller de hade gjort sån här spritsning av wasabi. Kolla, varför ska jag äta när jag inte ens kan hålla in? Alltså det är sant, alltså jag hatar verkligen de här domningarna i mina händer. Jag trodde det hade blivit bättre, men inte då. Åh, jäklar. Och så doppar vi. Mm.
David, ta, snälla gubben, ta av jackan. Ta bara av jackan. Du vill inte ha på dig den innan. Vad bra. Jag tänkte jag så onödigt att doppa det i, rakt i maten bara. Jag älskar sushi som. Och nu ska vi se. Oj. Nu ska jag ta den här. Jag vet inte vad det här är. Men jag kan prova. Jag är inte den som är den. Får jag ta något annat sätt för kaffe? Absolut, gubben. Du hade ju, vad heter det, Trocadero, va? Zero. Ja. Hade du inte Trocadero Zero? Jo. Men ta det då. Här har vi börjat med Zero. Jag har börjat med Zero. Ja, alltså, jag har ju hela tiden druckit Zero, men... Gud! Vad är det här? Vad är det här? Jag tycker om Trocadero, tycker jag också. Men vi har ju hittat Zero i Trocadero med. Vad är det? Du vet vad det där är? Vad? Tonfisk. Tuna. Åh gud vad mina... Wasabin gick upp i mina bihålor. Oj. Jag älskar wasabi. Jag tycker det är gott. Här gubben har du, vad heter det? Kan jag så här? Här har du. Jag fick den här köpen av mamma igår. Ja, vi var faktiskt iväg och handlade. Så jag har köpt lite kläder till ungarna, till mig. För man behöver och sådär. Så att... Så att du hade fått nya, ni fick nya kortbyxor och sandaler så att du liksom inte behöver gå med vinterskor liksom. Och ni växer ju så... Typ här, jag har kortbyxor. För vad heter det, ni växer ju så jädrans fort. Vad är det här? Vad är det där? Det är bara den här och ris. Jag har inte smakat den. Hur? Ja, fast varför jag tar här, det här, för det är ingen som tycker om det mer än jag. Gud. Alltså ibland är det så här, jag tappar allting. Jag kan inte... Det var två. Mm. Vad är det här? Ja. Vet ni vad det här är? Men den var god, jag provade den. Men alla behöver inte tycka det för det. Oj, jäklar vad mycket. Nej. Vad vill du ha någon mer, Lubben? Mm. Vad vill du ha då? En laxby till. Man måste testa en avokad också. Ja, då får du ta avokad för David har inte fått någon lax alls. Nej, då tar jag bara en. Ja, men tyckte du inte om dem? Nej, de var sjögräsiga. De var inte så gott. Sjögräsiga smakar ju ingenting. Oh, nu gick så här wasabin upp i näsan på mig. Oh! Och vet jag ni vad? Jag har wasabi på. Vi pratade ju om att vi skulle till Gotland, men jag har också berättat i någon video, tror jag, att det inte kommer att ske. För vi trodde vi skulle flytta, men det kommer inte bli någon flytt. Vad är det här? Höger. Mm.
Tack vare att jag ställde in den och tog tillbaka pengarna så började jag köpa kartonger och massa grejer. Jag kunde lämna tillbaka lite som att det var oanvänt och det ena och det andra, men nej, det gick inte som vi hade tänkt. Men vi har suttit och funderat liksom lite på vad vi ska göra istället. Och ungarna pratar om att vi ska åka till Kolmården. Va? Ja, Christian i alla fall sa det. Och det är ju kul att titta på delfinerna, du vet. Vill du inte se delfinerna? Okej. I skolan, om vi vinner en resa, då kommer vi åka till Kolmården. Jaha, häftigt. Jo, men det var ju det du sa, ja. Ja. Nej, men det ska bli kul. Och jag tänkte att det kan vi faktiskt göra. Eftersom att vi inte kunde göra det vi hade tänkt på grund av många orsaker. Men... Är det okej, Tori? Ja. Så vad heter det? Nej, vi... Kolmården, så får vi se... Om vi kanske kan logga där istället. Jag säger en sak bara. Kolmården är större och ja, större än Parkens Åar. Är den? Det har inte jag tänkt på, men det, kan, det har du nog rätt i. Jag har varit där flera gånger, så jag vet. Ja, men du har väl varit med skolan och fritids och det. Ja. Men jag kommer åka till Kolmården. Man kan åka en linbana också. Men du åkte aldrig med. Seriöst? Hallå, vänta. Du åkte aldrig med förra året när de beställde att de skulle åka, eller hur? Du kom aldrig med den gången. Nej. Hoppas vi vinner Kolmården, alltså då kommer jag. Men man kan åka en linbana, om man ställer sig upp, då, man får inte stå upp på den. Då tvärnitar de sig till den och sätter sig ner. Och du? Ja, du kan få några till, men du kommer inte få så många. Eftersom att det finns de andra vill ha det här också, inte bara. Men kan du dra fram? Jag har inte gummiarmar. Ja. Så. Om man bara gillar en sorts liksom sushi. Det är därför jag beställer så många utav män, för att jag visste att han ville ha det här. Men du måste ju ändå tänka på alla. Och sen tänker jag döpa Christian till avokado. Avokadomannen. Ja. Här har ni en till som är uppe. Nu har den där. Ja, men annars är hon en slänga. Nej, men alltså, jag tänkte att vi kunde göra det. För att vi måste ju få göra något. Och sen såklart måste vi göra något annat också. Vi kan ju inte bara göra det på 3 månaders tid liksom. Jag är inte höjdrädd. Men... jag har ju liksom semester en hel månad. Så att jag har liksom inte lust att bara sitta här hemma. Nej, du är ju inte höjdrädd. Absolut inte. Kan man inte påstå, för du vågar ju åka allt som är karusellmässigt som är högt. Du och din syster, alltså ni är otroliga. Alltså jag har aldrig varit höjdrädd förut. Jaha. Jag har blivit det med åren. En gång har jag åkt den, vad heter det, slänggunga. Ja, jag har suttit en sån förut. En vad jag gjorde, jag skrek bara. Jag blev inte så rädd. Det känns som att jag skrev som en kärring. Här går vi. Vad gott det här var på riktigt alltså. Tyckte du inte det, kille? Jo. Sushi! Sushi maraca! Sushi maraca! Grejen är att jag älskar ingefäran.
Jag älskar ingefära, det är ju så gott. Lite sushi eller wasabi. Lite ingefära. Det är bara jag som äter ingefära här i den här familjen. Det är ingen annan som gör. Jo, jag gör. Jag åt den precis. Mm. Gå sabin upp i näsan igen. Oh. Tack för maten. Varsågod. Tack för maten. Varsågod. Men vill du inte ha mer? Nej, tack. David. Jag tar de här. Nej, vänta nu lite. Du tyckte om de här eller? Tyckte om dem? Men då kan Christian få några till utan dem. Ja, du får ta tre. För jag menar liksom, vem? Christian får ta tre, ja. För att om du ändå tycker om dem där, då kan liksom Christian... Hon sa tre. Jag är totalt då. Orka bli slurig. Men vi kan plocka bort den här. Vänta. Lyft upp den där. Jag gör så här. Så, och så kan man... Gör det så här, det blir liksom, det var inte mycket kvar. En avocado! Ja, det är det här. Jag vet inte vart det är. 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Det här är 10. Hur mycket sushi har jag ätit? Jag vet inte. Bara äta på, gubben. Ursäkta mig. Wasabi. Alltså på riktigt. Den är så stark wasabi, men den är så jäkla god också. Oh, jag har verkligen tryckt i mig. Verkligen tryckt i mig. Orkar inte mig. Men jag vet. Har ni sett en chamis som äter många sushi? Menar du den här killen? Ja, som äter som nyset. Som äter AMSR. Heter det så, Christian? Mm. Är det den du menar? Mm. Han lägger in varje dag. Han är chinese. Han är chinese. Ja. Han pratar xin shang sha. Ja, det är många som gör sånt här, vet du. Inget element, de som är så. Nu tänker jag göra så här, för jag tänker, den där är nästan slut och den här är, vet jag äter ingen. Så jag ska ta bort det. Den som är så ny, skriv kommentaren. Oj. Vad sa du för något? Det var den här som... Den som är som ni skriver i kommentaren. Nej, men varför säger du så? Du vet man de är kineser. Men David. Alltså seriöst. Nu står jag bara. Då lägger vi wasabi här. Jag får jag. Så. Var det gott? Va? Tyckte du det var så gott? Tyckte du om de här
California roll heter den. Ja. Och så tar vi soja. Mer. Sushi är så ny smak. Jag vet faktiskt inte. Det går upp i näsan, det är så starkt. Åh, mamma. Vad ryser i ansiktet. Vet du, jag sa till mamma. Vad har du just på tröjan? Jag kanske vill ha ett hål på örat. Så här, det kan vi fixa. Ja, jag menar inte allvar. Du kanske vill ha ett hål på örat. Ja, men... Jag kan skoja. Jag sätter på det här, tror jag. Vänta, jag var... Nej, du har där gubben. Varför ska du äta mer? Vet du hur mycket du har ätit? Jag kan spara till... Åh, jäklar. Kolla, nu häller jag ut den där. Oj. Jag vet inte. Kolla vad jag gjorde. Som vanligt. Kolla. Ah, ja. Drellish, drellish. Jag tror. Nu är det inte. Så. Om du äter utav 80 stycken sushi, så om du äter upp dem där så är det 10 kvar. Så det jag äter, vi har ätit 70 sushi totalt. Mm. Och vad heter det? Det var faktiskt gott. Det var länge sedan vi åt sushi. Det var länge sedan jag gjorde makmang överhuvudtaget. Sushi! Ja. Tokig du. Ja, men i alla fall. Och nu får jag hoppas att jag gör en video snart igen. Men det har varit som sagt lite mycket hit och dit. Och vad händer? Man får inte den tid man hade tänkt. Men jag kommer att få ändring i mitt schema. Så jag kommer jobba mycket kvällar. Nu bara kvällar faktiskt. Och då kan det bli att jag får göra det på dagarna. Om jag hinner med. Om jag börjar sen så kan jag fixa det, absolut. Men jag ska som sagt göra mitt bästa. Jag hoppas att ni fortfarande likar. Att ni fortfarande prenumererar. Att ni fortfarande kommenterar om ni tycker någonting. Att vi ska göra något speciellt. Eller äta något speciellt. Eller någonting. Och likea om ni tycker om den här lilla gangs. Den här. Som heter sushi. Maraca sushi. Och sen som sagt. Jag hoppas att jag inte har glömt att hälsat. Eller gratulerat någon som fyller år. Men som sagt, jag gör mitt bästa. Jag hoppas att ni mår bra. Vi ses i nästa video. Jag älskar er. Ha det så bra. Puss hej.